Konstnären Lars Vilks är död. Det var tidigare under söndags eftermiddagen vid 15.30 på E4 utanför Markaryd i Småland som en olycka inträffade, och hans död har bekräftats av hans sambo för Dagens Nyheter. Och vid den här olyckan så var också två poliser närvarande som också har dött. Aftonbladets Martin Argard, han är kulturjournalist, och jag ställer frågan till dig: hur skulle du vilja beskriva Lars Vilks? Han är... det är väldigt svårt att ta in den här nyheten just nu, därför att det är en människa som har levt med ett hot hängande över sig i så många år och som varit utsatt för attentat som kunnat döda honom. Och så händer en sån här sak, så det är för första väldigt svårt att ta in. Han var en... som person väldigt intagande människa, väldigt nyfiken, rolig person. Det var liksom hans privata personlighet. Sen utåt sett så var ju han den ständige provokatören, cyniken, analytiken. Han liksom analyserade ständigt hela konstlivet och ifrågasatte det. Men drevs, tror jag, hela tiden av en genuin nyfikenhet på vad konsten kunde åstadkomma på alla möjliga konstiga sätt. Och på vilket sätt har han drivit Konstsverige framåt, och vad har han betytt för Konstsverige? Jag tror, även om många i Konstsverige har liksom under perioder hållit armlängds avstånd till Lars Vilks, särskilt som mest när liksom hans Mohammed-karikatyrer, eller hans rondellhund, Mohammed rondellhund var som mest i ropet, så tror jag att Konstsverige har känt liksom en genuin värme, liksom ett genuint behov av en person som Lars Vilks, som var något av en udda fågel, en spelevink, kanske inget geni, men ett snille i egen rätt. Han var ett sant snille. Och han har ju byggt såväl ett väldigt folkkärt konstverk, alltså Nimis som han har byggt, är ju otroligt populärt turistmål. Och att lyckas med det å ena sidan, och å andra sidan vara en konstteoretiker av rang, vilket han var. Han skrev konstteoretiska böcker, han var konstprofessor, han hade en genuin filosofi bakom sin konst, och sen också göra då sådana radikalt provocerande verk som har liksom orsakat politiska kriser i hela världen. Det är väldigt unikt. Ja, du nämner det lite grann här. På vilket sätt har han varit så kontroversiell som konstnär? Ja, det är ju framförallt då rondellhunden, Mohammed som rondellhund, som dök upp 2007 och provocerade väldigt, väldigt många muslimer, sårade väldigt mycket känslor. Det ska man inte heller sticka under stol med, att han lyckades kränka ganska många människors känslor med de där. Och drev sig också med åren... han blev ju liksom varmt välkomnad i liksom högerpopulistiska och vissa till och med högerextrema kretsar som uppskattade honom väldigt mycket för det här, och han tackade inte nej till någonting. Som han sa till mig när jag intervjuade honom i Aftonbladet: jag skulle ställa upp om Ku Klux Klan ringde. Och det var liksom en del av hans konsttänk. Så själv var han ju aldrig liksom politiskt driven på det sättet. Han ville inte liksom göra ett politiskt statement med sina bilder. Men sen gled han ju liksom med årens lopp lite närmare de kretsarna. Så var det. Och det var ju naturligtvis oerhört provocerande för väldigt många människor. Och det här dödsbeskedet, hur reagerade du på det? Jag har inte riktigt tagit in det. Det är förfärligt. Det är chockerande. Och det känns absurt att en människa som faktiskt riskerat sitt liv för konstens skull gå bort på det här sättet. Martin Argard, alltså kulturjournalist här på Aftonbladet, och det är alltså konstnären Lars Vilks som tidigare idag har dött i en olycka på E4 utanför Markaryd i Småland, och i den här olyckan så har även två poliser dött. Det är alltså
3 personer som har dött i en olycka utanför Markaryd, varav en är konstnären Lars Vilks och 2 andra är poliser. Och vi från Aftonbladet, vi kommer fortsätta att följa det här och vad som har hänt. Men nu ser vi härifrån studion. Tack och hej för oss.